ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. Må Allah subhanahu wa ta'ala hylla och sända välsignelse över hans profet والسلام, och hans profets familj och de som följt dem i det goda ända fram till domedagen. Allahumma amin. Och jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att han renar våra hjärtan och gör oss till goda människor som gör goda handlingar och söker kunskap. Och när vi gör fel, att vi återvänder i ånger. Att vi gör om och vi gör rätt. Allahumma amin. Älskade bröder och systrar, inshallah. Kort lektion, bi'idnillah. Vi ska fortsätta med den här boken, Ad-Dalil al-Ilmi. Inshallah. Jag har gått igenom några kapitel och de är väldigt korta. Vi sparar dem, vi lägger dem på YouTube. De är typ 10 minuter långa. Vi säger lite längre och lite kortare. Okej, vad säger ni om det? Förra gången pratade vi om Koranen. Den här gången tänkte jag ta upp lite om sunna. Om det är okej med er. Tummen upp. Väldigt lätt. Så man kan gå igenom de här ämnena mycket djupare. Men boken är gjord lätt, och därför ska jag inte göra den svårare än vad författaren har haft för avsikt med den. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamam. Efter den här lektionen kommer vi se om jag frågar er frågor, ni kommer själva kunna svara. Han säger här as-sunnatu lughatan at-tariqatu was-sira. Att sunna, jag tror att de flesta av er har hört ordet sunna. Ni har hört frasen sunna, det där är sunna, sunna. Som muslim man hör Koran och sunna. Sunna i språket betyder väg. Sunna i språklig betydelse betyder väg. En väg. Så när jag till exempel, om jag skulle säga följ profetens sunna, följ profetens väg, följ profetens tillvägagångssätt och liknande. Så i språket väg. Och sunna, när man pratar i religiös förståelse, så kan det betyda flera saker. Han nämner här till exempel, första saken är sunna qawliya. Ni behöver inte memorera så här. Det är inte obligatoriskt att memorera de här fraserna. Så här. Men sunna, när det kommer till någonting som profeten alayhi salatu wassalam har sagt. Någonting som profeten alayhi salatu wassalam har sagt. Det vill säga i hans tal. Exempelvis en hadis där profeten alayhi salatu wassalam säger att gärningar görs, alltså gärningarna döms i enlighet med ens avsikt. Här har profeten sagt någonting. Det här kallas också sunna. Att profeten alayhi salatu wassalam har sagt någonting. Hänger ni med? Var det klart och tydligt? Så sunna kan vara i tal, och det kan även vara i handling. Och det kan vara någonting som profeten har godkänt. Och sen också man brukar lägga till i profetens karaktär och utseende. Men första är tal. Är vi klara med den? Någonting som profeten har sagt, alayhi salatu wassalam. Och det här är de flesta hadiserna ni läser ofta, någonting som profeten säger. Det kan även vara någonting, sunna fi'liya. Någonting som profeten har gjort. Till exempel profetens bön. När vi läser i hadiser om hur profeten alayhi salatu wassalam bad. En sunna fi'liya. En sunna när det kommer till handlande. Det är inte någonting han behövt alltid säga, utan folk har sett hur han bett och sen beskrivit hur hans bön har varit. Klart och tydligt, syskon. Så det första var tal, någonting profeten säger alayhi salatu wassalam. Vi har även saker profeten har gjort. Klart och tydligt. Och den tredje, om det är klart och tydligt, det betyder lägg upp en tumme inshallah. Ni som lyssnar live. De som lyssnar efterhand, de kan inte göra så mycket. Sen har vi den tredje. och det är sunna takririya. Vilket betyder att profeten a.s. har godkänt någonting. Kanske ingenting han har sagt eller gjort, men det har hänt framför honom och han godkänner det. Exemplet de lärda brukar dra är hadisen där han tillät att Khalid ibn Walid skulle äta ödla. Profeten vill inte äta den, men det är tillåtet. Han såg Khalid äta det. Och sen brukar man lägga till det sista, någonting som berör profetens karaktär eller utseende. Och där har vi hur mycket som helst hur profeten såg ut. Exempelvis att han hade långt hår till axlarna, han hade långa ögonfransar, han hade breda ögon, bred mun, han var bredaxlad, han var medellång, inte jättelång, inte jättekort utan medellång och så vidare. Vi har väldigt mycket information om hur profeten a.s. såg ut. Varför säger jag det här extra? Jag betonar det extra noga. Varför? För att det finns människor som säger till exempel, men hur kan ni säga det där? Man vet inte hur profeten såg ut. De kan uttrycka sig så, men det stämmer inte. Vi vet visst hur vår profet såg ut. Det betyder inte att vi ska måla honom eller liknande, men vi vet från autentiska hadither, väldigt många hadither, hur profeten a.s. såg ut. Hur han gick, hur han betedde sig, hur han uppförde sig, allt. Hans beteende, hans utseende, hans hudfärg. Tamam? Var det här klart och tydligt? Så om jag skulle fråga er nu, sunna enligt språk, vad är det för något? Sunna enligt språket, vad är det för något? Enligt språket, väg. Väg. Mashallah, en väg. Och ofta ni skulle förstå om någon sitter i följ profetens sunna, följ hans väg, det han har sagt och gjort och så vidare. Taib. När det kommer till i religiös förståelse, vad är sunna? Det delades upp i 4 typer jag nämnde. Ni kan nämna en varsin, nämn dem. Saker som profeten har gjort. Bra, sunna fi'liya, det profeten har sagt, profeten har gjort, profeten har godkänt, alaihissalatu wassalam, beskrivna hans karaktär, utseende. Jättefint. Jättefint. Ska vi fortsätta lite till? Kanske 3 minuter till? Orkar ni? Vi kan gå igenom. För det är väldigt kort. Han nämner nästa kapitel. Alltså sunnas jobb. Eller inte, det är fel översatt. Alltså vad sunna för relation till Koranen. Och här där är kortfattat. Egentligen man kan gå igenom väldigt djupt i de här ämnena. Men jag tänker eftersom det var kort. Vi kan gå igenom lite till. Om ni orkar. Okej? Okay. Jag kommer spara liven. För älskade syskon, ett fel som många hamnar i. Det är inte för att de är okunniga, de kanske inte vet. Man behöver lära sig att till exempel hadith-samlingar, de är väldigt långa. Alltså Sahih Bukhari och Sahih Muslim, det är stora hadith-samlingar och de mest autentiska. Vad många idag gör, det är att de öppnar så här, tar ut en hadith och bara titta hadithen. Utan att förstå hur vad ens hadis är för något. Vad Sahih Bukhari är för någonting. Utan att förstå hur man pluggar en hadis. Därför hadiser genom olika generationer har pluggats under lärda som förklarar hadiserna. Förstår ni? Förklarar orden som kanske är svåra att förstå. Kontexten. Förklaring kallas sharh. Fawaid min al-hadis, vilket betyder dygder. Alltså lärdomar från hadisen. Det är så det delas ut. Inte som vi ser idag. Ungdomar som bara har hämtat en härifrån och en hadis där, bara vad är det här och du vet, och sen helt plötsligt har mage att till och med kritisera hadiser. Alltså förstår ni hur sjukt det är egentligen? Att en person som inte kan någonting egentligen om islam, helt plötsligt från ingenstans får för sig att den är på en så hög nivå att den kan börja kolla på hadiserna neråt. Alltså den är okej, den är hadis, na Allahu alam, den där hadisen. Det där är att ta inte bara vatten över huvudet, det är en bassäng, det är ett hav över huvudet. Varför försiktiga? Det finns ingen stress. Du är ingen hadisvetare. Sanningen, du är inte det. Du är inte hadisexpert. Du är inte alimen i hadis. Ta det lugnt. Det finns ingen stress att en person ska börja säga jag tycker och tänker kring hadiser och liknande. Hänger ni med? Jag vet att det kan bli fel med ljudet ibland. Jag har ingen aning varför. Men inshallah, det kommer det kommer bli bättre sen när man lägger upp den i på YouTube, inshallah. Det finns olika typer av hadiser, absolut. Men jag pratar inte om att en person kollar efter vad en lärd har sagt, utan att man själv dömer hadiser och tycker och tänker kring hadiser. Det här, man ska vara försiktig, speciellt när man är okunnig. Man har inte den, man besitter inte den kunskapen. Men låt oss gå vidare, för annars jag kommer fastna där och behöva gå in djupare och djupare i det ämnet och vad jag har erfarit här, alltså av mina erfarenheter på sociala medier och vad folk har skrivit och tyckt och tänkt och så vidare. Hadis eller sunna när det kommer till Koranen är att hadiser eller sunnan kan förklara och klargöra vissa saker i Koranen. Och jag ska ge exempel. Ett exempel, när Allah nämner i Koranen att man ska förrätta bönen. I surat al-Baqarah, att man ska förrätta bönen. Hur? Hur ska vi förrätta bönen? Hur ska jag veta att när jag ber så ska jag göra så här, Allahu Akbar, lägga händerna så, sen läsa säga de här duan, läsa al-Fatiha, gå ner i ruku, eller kanske läsa en till sura, sen gå ner i ruku, Subhan Rabbil Azim, 3 gånger gå upp, allt det här. Det står ju inte i Koranen. Så sunnan förklarar och klargör vissa delar av Koranen. Okej? Ett annat exempel är regler kring vallfärden. Regler kring vallfärden. Okej? Regler kring bön. Regler kring vallfärden. För när Allah subhanahu wa ta'ala säger att vallfärden till denna helgedom är en plikt gentemot Allah i Surah Al-Imran. Hur? Hur gör jag? Vad är reglerna? Do and don'ts. Vad ska jag göra? Samma sak med vissa saker som är relaterade till fastan och liknande. Här kommer sunnan in och förklarar. Hängde ni med? Där kommer sunnan in och förklarar. Och ibland kan ni bara göra en tumme upp ifall det var klart och tydligt. Var det klart och tydligt, mina älskade bröder och systrar? Att sunnan förklarar delar av Koranen. Bland annat bönen, delar av fastan, delar av hajj. Klart och tydligt. Alhamdulillah. Den... Bestyrker kanske. Bestyrker. Tror jag det heter på svenska, att när Koranen kanske säger någonting, till exempel när Koranen nämner i Surah al-Furqan att man inte ska ha eller anropa en gudom vid Allahs sida, så finner vi i hadiser i Bukhari och andra ställen förbudet att lägga en gudom vid Allahs sida. Så det vi finner i Koranen beordra och säga, vi finner även i sunna. Så sunna kan komma och nämna liknande saker i olika hadiser på olika sätt. Om det här med till exempel att man inte ska ha en gud vid Allahs sida. Och att det är den största synden att ha en gud vid Allahs sida. Och att lägga någon vid Allahs sida. Och liknande. Klart och tydligt. Jag nämner igen. Det här är kolla. Det är väldigt, väldigt kortfattat. Väldigt kortfattat. Den här boken går igenom saker och ting i religionen kortfattat, och jag gillar att förenkla. Så min fråga till er: kan man förstå Koranen korrekt utan sunna? Kan jag typ bara ha Koranen och praktisera min religion helt korrekt? Bön, fasta, allting. Det är jag eller ni svar bara. Vad ser ni, mina älskade bröder och systrar där ute? تقول انت den här boken heter Ad-Dalil al-Ilmi. Jag funderar på att översätta, inte hela, men en stor del av den. För i slutet det är massa dua, och vi har ju Hisn al-Muslim på svenska redan översatt. Men jag funderar kanske översätta och lägga som pdf i alla fall, åtminstone. Så det går inte. Och vi har pratat om det här ämnet i detalj. Jag och Sheikh Imran, jag och Sadiq, Sheikh Sadiq på Islampodden. Vi har flera lektioner om det. För den som vill fördjupa sig, lyssna på hadith-avsnittet på Islampodden. Den här finns inte översatt, nej. Men jag kan, den är väldigt lätt, alltså det går snabbt att översätta. Jag kan översätta lätt halva boken utan problem. Alltså den är väldigt simpel. Sen koranverserna tar jag bara, jag klipper och klistrar, du vet. Det är inget jag översätter. Hadiserna, de flesta hadiserna i den här boken har jag redan översatta. Så ser den ut. Ad-Dalil al-Ilmi. Väldigt lätt, bra att ha hemma, lära ut till familjen, till barnen. Det jag vill säga, eftersom det finns de som säger bara Koran, det räcker för mig. Lyssna, jag har Koran, khalas, det räcker. Jag behöver inte sunna, jag behöver inte Bukhari. Vadå, är Bukhari Allah? Alltså man pratar på ett... Vem säger att Bukhari är Allah eller profet? Nej, det är inte det någon säger. Så Bukhari är en hadith-samling med profet, autentiska profetiska hadiser. Och Allah har bevarat Koran och bevarat hadis. Så om ni vill fördjupa er, lyssna på avsnitt på Islampodden om hadith. Eller också jag har lektioner på Islam.nu med Sheikh Imran om hadith. Och det räcker. Och jag rekommenderar även The Muslim Lantern på engelska. Han har diskussioner med folk som förnekar hadith. Och han faktiskt han avvisar dem väldigt fint. För han har bra akhlaq. Så han har bra beteende och fin etik och moral. Och han avvisar dem allihopa. Så inshallah. Kanske sitter med dig i veckan. Och kan översätta och lägga upp någon halvdag. Alltså inte hela boken. Men det mesta, och lägga det som en pdf. Allahumma amin. Var det klart och tydligt? Tumme upp, så avslutar vi liven inshallah. Det här, det är Sadhan, Sheikh Sadhan. Till Ad-Dalil al-Ilmi. Jag vet inte om den finns som pdf. Det borde, arabiska böcker, det borde finnas som pdf. Ha lite tålamod, ge mig någon vecka. Så ska jag försöka fixa det som en pdf. Och jag har sagt till er tidigare att jag har material sen mer än 13 år kanske, 14-15 år tillbaka på min data. Fullt med material på svenska. Nu ska jag försöka lägga mindre tid på att bara ha sociala medier och sprida. Alltså jag är ju ofta lives. Kanske lägga mindre tid på det och lägga mer tid på rättning och sånt. Och kunna släppa mer och mer. Pdf-er och kortare korta pdf, korta böcker, så att folk kan dra nytta och läsa också, för det är inte alla som gillar att lyssna, vissa gillar att läsa, så jag ska försöka kombinera saker jag går igenom, släpper det som vi gjorde, Rodi, mashallah broder Rodi, vi har ju söndagslektionen, han kunde inte fortsätta med dem på söndagar, men han översatte ju boken och vi släppte boken, den finns ju där på min Google Drive, så det vi skulle gått igenom finns nu i textform för den som vill läsa. Tamam, mina älskade bröder och systrar, må Allah bevara oss alla. En sak jag önskar från er bara, inshallah, att ni glömmer inte med era dua. Be Allah att vägleda mig och stärka mig och ge mig kraft och energi och ork att fortsätta. Okej? Okay? Alltså att köra all in. Som jag sa, med dina studenter, jag tror det är 5.0 nu. Det var något så här skoj vi har hittat på. Men det är för att ni ska köra 2024 bara fram. Så inshallah den här lördagen jag föreläser i Järfälla. Jag är bjuden till många städer. Men får bocka av en i taget. Och inshallah. Jazakumullah khairan. Wa subhanakallahu wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.